Hej, jag heter Viktor Westerlind och jag är tävlingsledare i Årets Kock. Nu är det dags att söka till årets tävling. Här kommer några tips för dig som är sugen på att söka. Börja i god tid. Se till att ni lagar upp alla 6 tallrikar och att ni lagar upp hela rätten och se till att ni hinner på en timme. Och våga hitta din personlighet i matlagningen. Våga vara uttrycksfull i smakerna och sticka ut lite grann mer. Tänk på vad du själv gillar. Var tydlig i titeln och undertexten så man genast förstår vad det är man ska förvänta sig och se till att ni har en riktigt, riktigt fin bild. För det är det första man tittar på. Maten måste se god ut innan juryn ens har smakat den. Anmälan är öppen mellan den 2 och 15 maj. Hoppas vi får se ett bidrag från dig i Årets Kock i år.